När jag började här så var jag väldigt blyg och tillbakadragen och jag var rädd att liksom öppna upp mig till nya människor. Men just på den här lilla korta tiden så har det ändrats helt. Man har 2 dagar praktik, man har 3 dagar teori. Det är liksom en bra kombination. Nordic Shores hotell som arbetsplats är så himla tillåtande. Man har talangjakter istället för sitter och lusläser en meritförteckning eller så. Självklart ska ju eleverna sträva efter ett bra betyg, men även om du inte är någon som har A i alla ämnen så har du exakt samma förutsättningar att få jobb här. Det vi får göra i ettan nu är att vi får prova på i princip alla områden. Vi har ju housekeeping, vi har konferens, vi har frukost och sen så har vi något som vi kallar informationsblock eller logiblock. Och då får vi lära oss lite mer allmänt om olika logier och lite resmål, resvägar och sånt som en turist kan undra och som vi kan behöva veta. Det bästa med den här utbildningen tycker jag är att man får en verklighetstrogen utbildning. Att man verkligen får se hur allting går till på hotell. Jag tycker det är väldigt bra att vi lär oss att ta ansvar redan från början och verkligen börjar förstå att det är på riktigt. Och den här linjen är ju så unik med det, att det är på riktigt och man lär sig bland alla andra människor som jobbar med det här. Det bästa med min handledare är att hon är väldigt glad. Hon är väldigt erfaren i branschen. Hon vet hur man hanterar människor och har mycket energi och så. Att vara handledare för den här klassen är helt fantastiskt. Och dessutom får jag det bästa av 2 världar. För jag får vara på hotellet som jag älskar. Men samtidigt vara med och skapa någonting som är nytt. Så det är jätteroligt verkligen. Jag tycker andra borde söka till den här utbildningen just för att den är... Det tas på allvar och man lär sig verkligen på en gång. Jag är enormt stolt. Enormt stolt över eleverna. Jag trodde inte att de skulle redan vara på en nivå som de är idag. De är jätteduktiga. Jag tror absolut att jag kommer jobba i hotellbranschen i framtiden. Just för att vi får den här hjälpen på vägen. Vi får de här 6 månaderna jobbgaranti efter studenten och vi kan även få fast anställning. Det kommer bli ganska hårt, men jag tror jag klarar det. Room check.